Ja, men nu är vi ute här på åkern idag för att egentligen lära oss mer om hur just den här åkern mår. Och vi har med oss här en markskanner som jobbar i realtid, som kör igenom hela åkern och kollar jordarter och pH och överlag hälsotillståndet för åkern. Och emellanåt så stannar den också och så tar den prov, djupare prov då in i marken för att se hur strukturen ser ut, vilka mikroliv som finns där, pH:n där också, speciellt då vilka lager det finns, och så ser den också hur rötterna går ner i marken och hur långt den går. Och det som är viktigt med det här är att vi vet att för jordbrukaren så är marken förstås den absolut viktigaste resursen som man har, och man vill ju försöka jobba med den så att den är maximal. Och man försöker en win-win-win situation egentligen på det sättet att man vill ju ha en agronomisk vinst, man vill ha bra skördar, man vill ha en miljömässig vinst, vilket betyder det att näringsämnena inte åker ut från åkern eller att vattnet åker ut från åkern. Och sen vill man ha en ekonomisk vinst som man får på det sättet att när man vet bättre hur åkern mår, hur den fungerar, hur den är strukturerad, så kan man spara kostnader och samtidigt öka vinst och i bättre skördar. Så det är det som man är ute efter när man jobbar på det här sättet, att man vill förstå bättre, man vill dessutom förstå inte bara struktur, alltså fysiska egenskaper, utan också förstås kemiska egenskaper, men allra viktigast biologiska egenskaper av marken.